Hej! Hjärtligt välkomna för det. Slida in. Är ju i kameran. Halt inte. Hej, hjärtligt välkomna till Vakurleiki.fo. I dag så har vi vitjan Marjun Wolles. Marjun makeup-artist. Så i dag så får en gera eitt Húgvu makeup. Och inte vill ända när videon tar för att nämna några ting som du kan göra som trúgvandi vi Húgvuna. Som du alls inte förstår engelska. Så hit vi och du kan lyssna ner. Armin för att göra ett Marjun för att göra ett Húgvu makeup. Så för att spela några spurningar så kommer att känna henne. Först spurningar. Marjun, kvar är du fra? Jag är av Øye. Och kvar läser du i lötene? Till sist 5 år har vi bott i Islandet. Här är jag och läser tonlag, läser sang. Vad gör du så i fritiden? Jag arbetar som lydbreakare i en semielerkök. Annars tar man väl att binda. Jag har gjort puder. Ja, det är mega flott. Vad ser du ut? Maja V. Ah ja, det är mega flott. Det är Facebook, Maja V. Och hur hever Jesus och samkomman och trúgvandi vinner att se tvinnlivet? Till allt att säga man då. Allt man kan separera Jesus och man må ha Jesus vid allt som man gör. Mycket som är alltid klara själv så blir allt dubbelt så härst så. Alla tot. Ja. När blev du frälst? Minns du några till det? Jag är uppvuxen i en trúgvandi hemma. Vi tar alltid hört om Jesus och alltid sunget som ska sanger och börja möta sort. Men det är ett minne som jag minns mega väl. Det var söndagsskola, jag var inte skolan över. Och det sista tanken i söndagsskolan, han var Jesus kom in ut i hjärtat Jesus. Kom in i det, korsyntas det, kom in i hjärtat Jesus. Så jag gick hem och jag sang sangen alla vägen till dus 2 hus här som vi bygger. Så hörde jag god säga mig. Marjun, hur blev vi sangen sangen? Jag har inte så finns det vi. Så jag har alltid faktiskt att det är Jesus. Det är det som brötte det alla gamla vissa. Och det är så jävla uppfallt. Det är man blir bara Jesus kom in. Hvis man tror så så är han kommit in. Men hur du näka in the special eller kan man säga Bibeln? Ja. På nu läser jag med första Mosebok. Här är en läcker flott vers. De går så god att tro fast och jäkta allt. Självt om vi är människor och foilers så är det god. Och han frågar det brötast. Helt nog stort så jag. Så tror fast han är jäkta allt självt om vi är. För några egna lojer och och helt väl som man lär Nick visst när första Mosebok självt om det går annars med det. Ja, jag har faktiskt sagt att jag Jag har läst på en av er kvar så jag sa att jag skulle läsa 6 sidor om dagen. Wow! Så jag läser 6 sidor om dagen så är det lite Bibeln om 2 månader. Det följer jag som jag vet inte om tittar så men det följer jag som läser Bibeln så vet jag allt om jag ska börja och vad jag ska läsa och det ändrar alltid jag var färdig år och törsna. Att läsa salmer. Och jag sätter min första Mosebok och börjar läsa och läser bara 6 sidor fram. Jag har också bra okej god så det är okej om jag skiljer så när jag om jag har snack vi. Jag har bara gera det. Så kan jag alltid läsa det efter och färd över granska dem och jag har hört. Och jag har faktiskt lärt mega nek. Jag är inte konstlätt än, men jag har lärt mega nek. Så jag vill bara läsa det. Man måste läsa på en kapitel eller ett eller 2. Men nu får man som sammanhang som det blir en söva. Det är festligt. Du också vet jag lägger 6 sidor till sätt att läsa i skolan eller ja, nämligen en vanlig bok eller Facebook. Jag läser faktiskt en engelska bok. Ja. Ja. Jag också liksom det är så gott att bryta tid. Läsa danskolan eller läsa engelskolan eller läsa om några mal som du kanske då väl. Det är ganska öppna in för att något ting som man share. Alltså det är mega cool det. Gav inspiration. Yes. Alltså nu att det synker något när in the sank. Jag har Nick kvar. Men då var väl process the final word. Och han är mega gör. Han är en replay. Han är faktiskt skriver ut från Kornitbrannen om att det är crossrun som jag har att säga. Jag var så kvast trúgvandi är nu och jag var så kan gå fyrsen så är det crossrun som heter den till ja. Men annars pieces, battle och you can have it all. En lustig nästan bara ett kristal. Faktiskt. Det ger brooks i salen. Man mår uppmuntrar över. Och det är så sådär lustig tekniken och jag känner så lojal och sånt. Det är inte lojal och sånt lukka. Och lojal du är sån här låsang, eller? Ja, det är låsastöjer i Philadelphia och Reykjavik. Så här först är det brukt att testa lärskolan och lära god. Jag har ganska till att inte större part av queer-skolan till att lära tekniken att det blir så i 5 punkter till god. Ja. Nu är vi för att göra make-up. Det är näka indes make-up. Till mig det var värre mack. Du borde också en locksmack till det. De körde den där macka på så bra. Wow! Jag bara såg den video. Painteriy har 2 toaletter. Alltså jag ser 15 liksom skulle gå. Jag ser inte kläder så bra.
så var det hikvu makeup. För du kan inte göra det makeup. Du när var student student annars? 2 år sedan. När stod jag? 5 år sedan jag liga. Wow. Alltså det gånger, men det gånger mega så att han flyr. Men jag minns att jag hikna. Jag minns att han morkade. Jag säger bara, if I hikna, jag var så glad. Ja, hikna. Ja. Först jag skoa till skall. Först knä skall bodja se. För tunga jota Jesus att du erst harmsins frälsare. Och vinur bak till uidär fri honom. Och jota synduna hej. Så du kan se jag vi med hinde gott trygg tjänare jag gav i att jag fann där hela fordon så under hjärsta musle pröjset här uppe här om det du låt som du fär du lyssens upp här till sommarstad du gör lång du skaffar okkum till att du mäta dig jag lyssens upp här till sommarstad du gör lång putt hjärstans i kyr att du mäta dig Syndran nu har du du lever värsta fel Nu är vi ända så för att fortälja dig om en to-do-lista som tid ska göra som trúgvandi. Så en lista som tid inte kommer enkla. Först nu eller sett ni liv nu. Nummer 8. Tacka god för att han givet dig hälsna och möjligheten att nå ett mål. Hickuna. God glöm inte så glöm inte han. 2. Du ska glädjas mycket. Kan selfie, la mint vi hickuna. God älskar så jag kan glädjas och frua sig tacksamma. 3. Är din förälder, tacka föräldrarna till någon eller ta som har stävit till någon led jag kan uppväckningsna. 4. Det är bäst att låta flockspelarna skriva navn eller hälsor i hickuna. Gå in med särskilt plats i hickuna här du ska skriva stort om hur så god hur vi viskar i tvinn och liv i så det. Kanske han har lärt dig kärligt eller viskar ett särskilt version. Men vi tar kast. Och sen lärde jag till att man inte skamma sin snett skicken. Och jag lärde att man kan ha stora avvarskande människor bara vid att vi vilja lätta god bruka det.
På 5, kjøp en handel med at skikkene og fortell en eller 2 mennesker at Jesus elsker deg, og det altså ikke noe du tenker. 6. Nu du gleder som hikkvina og vi gjør viner kjenninger. Minst til at ikke være nøkken til avstøyt. Og her var et Jesus-filter som øyter, let alt det du gjørst god. Hva er det gera det som for herran og ikke for mennesker. Bort du ikke etter kjøtt, drekka vin eller gjøre nekka som brødren til avstøyt. Og syan brøver alt som satter, alt som salter, alt som ratter, alt som røtter, alt som elskletter, alt som velvertal øyne dikt og øyne kan høre hukse om hetta. Så det som gera her vi har versen i Húgvu. Og punkt 6, god, han atler ikke bare løyet hertil, men han instruerer å løyet det fram etter. Så lær det Jeremias når du 21 og gøym til å hjertan og minst til det fram etter. Så jeg vet hva til atler har vi Húgvu vi vitjan tikkum, sier Herren, frier atlaner og ikke vannlukka atlaner. Jeg gjør tikkum framtøy og vevn. Så det røyne punkten i listan og sender meg Snapchat eller på hvis de røyne akkurat av punkten. Derfor har jeg sikkert en veldig sikning til i hvis de ikke vil. Og annars er det døylig å vite vi til hva vi noen og bjør vi at tjekka denne to-do-listan av og røyne dere ting noen. Og vi får si takk for det, Marjun. Jo, takk for det. Og tid må endelig følge henne på Instagram. Hun heter Marjun Makeup. Cool. Ganske få makeup tips. Jeg går ikke mye mega deg, så.